Det är riskabelt från Sebrant, men hon lyckas vinna den här duellen. Här kommer mexikanskorna genom Palacios. Hon har med sig Mayor som sticker på djupet. Mayor kan avsluta härifrån, håller i istället. Här kommer skott istället. Ja, det är en väldigt fin räddning av Hedvig Lindahl. Och ett bra avslut från Stephanie Mayor. Hon siktade in sig mot bortre hörnet. Första eller andra maskan. Ja, det är väldigt fin passning. Gränsfall att hon är offside. Men hon stannar till lite där. John Andersson blir totalt lurad. Där måste John Andersson se till att det enda som inte ska hända i det här läget är att hon kliver in och får det här, öppna den här ytan för sig. Men...